Christian Asplund från Uppsala. Nummer 99, Peter von Dahn, Uppsala. 683, Björn Rubberg, Älvsjö. 634, Hampus Norberg, Uppsala. Vi har 111, Erik Björk ifrån Älvsjö. Vi har nummer 30, Dennis Bergström från Märsta. Vi har nummer 230 som är Linus Meyer från Älvsjö. Och nummer 48, Vincent Molén från Märsta som kör för Don't Wanna Be Too Old For This Shit. Redo? Kör vi? Vincent kan ge sig på de här gubbarna. Han ser ut att ha spart på krutet. Han såg trött ut. Han vann ju lätt första hitvarvet mot krokuscyklisterna. Sen såg han tröttare ut, men det var bara taktik. Han sparade på krutet. Christian Asplund jagar honom där. Vi har Hampus Norberg på tredje plats. Dennis Bergström. Vi har Peter von Dahn. Vi har Björn. Vi har Linus och vi har Erik. Tror jag den ordningen. Ett pärlband av cyklister med några cykellängd mellan varje. Det är i alla fall Vincent Molén som visar gubbarna hur sporten går till på 24 tum. Vi har Christian Asplund. Vi har Axel Norberg. Tätt följd av Peter von Dahn.